Det är dags för oss att börja segla söderut, med siktet inställt på Medelhavet efter vinterns långa renovering. Häng med här på premiärturen, då vi provar alla väder och vindar och dessutom hissar vårt sprillans nya storsegel för första gången. Det var ju lite form kvar uppe i toppen också, så att det är ingen fara med det här lilla bandyklubbs från 70-talet där. För er som missat det så sprack vårt storsegel i princip direkt efter vi hade köpt Lyra. Att därför få vårt nya lagom till nästa längre avsegling kändes fantastiskt bra. God morgon! Nu är det dags för oss att faktiskt åka söderut. Det känns väldigt, väldigt spännande. Vi har förberett här i ett par dagar. Men nu ska vi ta och käka lite frukost. Och sen så lämnar vi Öckerö för att köra ner till Malmö till att börja med. Och vi tänker att vi bränner av alla första gångs grejerna direkt. Så att det blir en dygnsegling ner dit. Det tar oss ungefär 24 timmar. Med på seglingen mot Lomma är också Leos mamma, Simona. Och hon är otroligt duktig på att sy och hjälper oss bland annat med att sy skydd åt vår jolle, plotter, livflotte och mycket annat. Simona gillar havet, bröd och mandelmassa. Men Simona gillar inte sjösjuka, ananas på pizza och dagar utan utmaningar. Vi har bott ombord i ungefär en vecka nu. Och vi har kommit i ordning ganska så bra ändå. Vi saknar fortfarande dyner och lite sånt. Men bättre har det blivit. Och nu är det också dags att riva bort det blåa plasten som jag la för ganska många veckor sedan. Och få dammsuga golven här. Monday morning blues. I open my eyes. And I'm greeted by a cute little smile. The world is new with you by my side. Everything is beautiful Tuesday afternoon. I'm calling you home just to hear your voice on the phone. I think of you and I'm not alone. You are everything under the sky so blue. I found my piece of heaven, spending my days with you. You are my piece of heaven. Ja, nu är vi faktiskt ute och rör oss med Lyra. Det känns helt sinnessjukt. 24 timmar till Malmö. Det är första gången vi rör på oss på länge. Det är lite nervöst. Vi håller tummarna att allting vi har installerat här under vintern ska hålla. Att det var lite nervöst var en underdrift. Eftersom renoveringen vi gjorde i vintras var minst sagt omfattande och vi ännu inte kunnat prova särskilt mycket av våra installationer på riktigt var vår oro faktiskt ganska stor. Och vi ser verkligen fram emot den dagen. Vi kommer att känna att vi verkligen kan lita på Lyra och vi vet vad hon klarar av.
med det här avsnittet så har vi också en helt ny säsong av Sailing Lyra. En säsong där det kommer vara mycket mer fokus på segling. I och med det här så börjar vi faktiskt segla söderut till Malmö och ska sedan fortsätta ännu längre söderut till Medelhavet. Men för er som har uppskattat våra renoveringsvideos, oroa er inte. För vi har saker kvar att göra. Men det känns i alla fall väldigt skönt att faktiskt kunna få lite fokus på seglingen också. Så här långt på resan går allting väldigt bra. Vi har kommit kanske 2 timmar har vi åkt. Vi går för motor. Det blåser inte jättemycket och den vind som finns är i nosen på oss. Men jag tror att det är rätt bra för oss att gå för motor också efter att vi har gjort den stora renoveringen vi gjorde där motorn gick i bänk väldigt länge. Men vinden ska vrida så förhoppningsvis så kommer vi kunna segla lite i alla fall under eftermiddagen och kvällen. Det vi har sett hittills är att vi har en läcka vid vår nya axeltätning. Läcker fortfarande lite olja vid motorn och autopiloten funkar inte. Så vi har saker att fixa med. Men det ska i alla fall vara saker som vi kommer lösa så småningom. Jag tror nog vi kommer få oss en liten regnskur här ganska så snart. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the after. Så lagom till att vi drar ut seglarna så är det också dags för lite lunch. Vi gör tonfisk-wraps idag. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Då har vi regn där. Men blå himmel över oss. Men regn där. Och på vänstersidan har vi bredda kråkor. På riktigt, det är bredda kråkor. Och framför oss har vi klockfotsrevet. Herregud, vem hittar på varandra? Men så började förhållandena ombord förändras. Vinden ökade men var samtidigt väldigt ostadig. Vår ganska lugna segling blev mer intensiv ju mer kvällen närmade sig.
Ja, det är inte den trevligaste första turen vi fick med Lyra. Det har varit otroligt varierande väder med allt upp från byar i 30 knop till nästan stiltje. Så vi har hållit på med seglerna här fram och tillbaka. Klockan är 10 nu. Vi har 8 timmar kvar ungefär till Lomma. Vi kämpar på här. Nu är det lugnt och stilla. Solnedgången är här. Fick en jättefin regnbåge också. Besättningen har drabbats av ganska allvarlig sjösjuka. Det är väldigt tråkigt. Men hoppas att det är bättre till imorgon. Ändå happy campers. Så där hörni. Nu är vi framme. Riktigt trötta. Vi kom fram, jag tror vi la till vid 6 igår ungefär. Och nu är klockan 2 på dagen. Eller förlåt. Gud, vi la till 6 i morse. Och nu är klockan 2. Så att vi har också hunnit sova ett par timmar. Det var en riktigt tuff segling måste jag säga. Väldigt ojämna vindar. Korta vågor som kom direkt från sidan. Ojämnt med helt plötsligt väldigt mycket vind och sen ingen vind alls. Men vi kämpade på. Vi körde hela natten, jag och Leo båda två. Det kändes tryggast att ingen av oss sov. För eftersom autopiloten inte funkade så behövde vi vara 2 stycken hela tiden. Att en som behövde fixa segel och en som behövde styra. Men glada att vi är framme och ja, nu har vi en hel del att fixa här. Och sen så kommer också kapell och annat hit för att måtta lite sittbrunnskapell. Det ska bli väldigt spännande. Jag tror att det kommer bli superbra att få en bra sprayhood och bimini. Och det ska bli spännande att se vad de har att säga oss. Den stora anledningen till att vi tog vår shakedown cruise till just Lomma var för att vi ville att kapell och annat skulle göra vårt nya sittbrunnskapell. De har ett oerhört gott rykte och alla kapell som vi har sett och gillat har visat sig vara sydda av just kapell och annat. Väl på plats var de så oerhört proffsiga och vänliga och vi kände oss så nöjda med vårt val att åka hit. Ja, då börjar våra dagar här i Lomma lida mot sitt slut. Vi har varit här i ett par dagar nu och vi har fått gjort det vi skulle. Största anledningen till att vi kom ner var ju för att kapell och annat skulle få måtta för våra kapell, vilket de har gjort. Och det känns supertryggt. Vi är så glada att vi valde kapell och annat och tillverkar dem åt oss. Simona här håller på att sy för glatta livet och vi har hållit på och grejat med en massa andra projekt under tiden. Och imorgon bitti så seglar vi faktiskt tillbaka mot Öckerö för att fira lite midsommar på västkusten och en del båtjobb har vi kvar att göra också. Så att sista middag här ikväll blir köttfärsgryta som förhoppningsvis ska räcka till överseglingen imorgon också. Så att segling i den här videon, det kommer det att bli.
då fick vi upp storseglet också hörni. Vi har kommit en liten bit på vägen här från Lomma upp till Öckerö. Väldigt stilla vindar, superskönt. Det har varit så himla roligt att vara nere i Skåne nu ett par dagar och få träffa vänner och familj och sådär. Men också fått i ordning på lite båtprojekt. Men vi kör vidare här. Men vi hoppas att vi slipper en lika hetsig segling som sist. Det ser ut att vara mycket bättre förhållanden den här gången så det känns superbra. No one ever knows where we're heading, where this story goes. You just gotta hold on to your path. What feels right in your heart and your soul. I know you always wanna do what's right. I know you rather wanna flight than fight. But every now and then you gotta pause. Ask yourself, is this right? Stand your ground. You say, I wanna be the hero. 'Cause I don't wanna give up. Now I am down at zero. But will it ever stop? I'm only human. How am I supposed to cope? Och för de av er som har seglat mycket i Öresund känner till hur du kan vara där. Helt plötsligt låg vi på en kryss och vi fick kavla upp ärmarna för att ta oss upp mot Kullens fyr. Det verkar som vi har fått tillbaka vår champagnesegling för en liten stund i alla fall. Vi passar på att njuta så länge. No one ever knows where we headed, where the story goes. I just gotta hold on to my Nej! Åh, what feels right in my heart. kan man visa sig på styva linan? Så, och jag ställer in här. Tack så mycket. Tack själv. Jag återkommer. But when I'm down at zero, will it ever stop? I'm only human. Yeah. How am I supposed to cope? Oh, one bad decision. I'm running out of rope. Oh, I'm only human. Oh, how am I supposed to cope? Gjorde vi så, men nu var det att... Ja, jag gjorde Då på kan andra. man skjuta över hela seglet på samma sida Ja, just så man det. får fritt på en linje. För man vill ju spänna ner det där så rakt som möjligt, Ja, just inte det. så som det är nu. Nej. Ja, men det är bra. Om man skyfflar hela seglet på andra håll. Det är en bra idé. Man bara... Ja, men det är 6 timmar bättre än det var för 10 minuter sedan. Framförallt är kursen bättre. Ja, framförallt är kursen bättre. Det är bra. Oj, nu är det lite väl högt kanske. Jag blev så upprörd att jag började styra åt fel håll. Hit fick jag i alla fall. Alltid något. Det är skönt man har en så här egen fotograf. Ja, eller hur? Då är vi en bit utanför Läsö och solen går alldeles strax ner. Vi håller en helt okej kurs och tutar på ungefär 6 knop. Ja, så det går bra allting. Det var något mer jag skulle säga, vänta. Nej, jag kommer inte på mer att säga. Ja, så att vi ses någon gång lite senare. Det jag ville berätta var att vi tog 2 rev i storseglet och revade även vår Genoa innan mörkret kom. Det visade sig bli ett väldigt bra beslut då det konstant blåste ungefär 25 knop.
Vi hade bra tryck i seglen hela vägen till Öckerö och allt som allt var det en riktigt bra segling. Vi var mycket nöjda med både vår och Lyras prestation under vår tur och retur Öckerö-Lomma. Det vi dock märkte tidigt var att vår propeller inte fungerade som den skulle. Men mer om det i nästa avsnitt.